Perra! Gurra, vad gör du här? Jag bor här. Ja, ah, du hyr på slottet. Nej, det är mitt. Lägg av. Och det är säkert, jag är vrålrik. Hur gick det till? Du vet de här breven man får hem från postkodlotteriet. Grattis! Och vem tror du är det till då? Kul. Du gillar att leka Gud. Det här är ditt val. Deras liv. Eller ditt. Det var inte mycket som hade ändrats. Jag var i samma situation som i början av dagen. Men nu var det inte jag som höll i vapnet. Det gjorde inget. Jag visste vad som skulle hända och accepterade det. Det kändes bra att se henne springa iväg med sin son. Det kändes rätt att jag var här och de var där. Vad gjorde du med blommorna? Vad fina de är. Kan du hjälpa mig upp? André, vad gjorde du här? Jag heter Matteus. Hjälp mig. Jag är kissnödig. Jag tror jag måste gå nu. Minns du den här André? Minns du hur vi brukade älska till den här? Ni måste lägga er. Kom, så. Men du kanske är lite av en gambler. Och då skulle jag nog råda dig att satsa på rött. Det har gått otroligt bra på den asiatiska marknaden under det senaste kvartalet. Och några spår rent av en röd hysteri inom de närmaste åren. Jaså? Kanske det man ska satsa på det? Jo, men om du är osäker så kan du ju, låt säga, investera 60 i rött och 40 i... Nej, då satsar man helt enkelt på rött. Hon lämnade mig. Jag fick sparken. Allt gick åt helvete. Så i morse tog jag steget. Men så ångrade jag mig. Jag har suttit här sedan dess. Men då, har du suttit här sedan i morse? Du borde fått hjälp för länge sedan. Ja, det fungerar inte riktigt så här. De hämtade dig när du... Pontus. När vadå? Vi ses. Ursäkta, är det min tur snart?